Shalom, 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 ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንይኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. ወንድማ በዝና ይዝበለጸ ቃል ዝበለጸ ማዓልት ድል ፕሮግራም መስሐውና ሲመጽና አለና Idag har vi kommit fram med det bästa programmet, det bästa orden för den bästa dagen. እዚህ ካብን ክርስቶስ ገለጽ ትውልድ ዓለም ለኸው ቤተ ክርስቲያን ስቱዲዮ ደሞ ሓላፍ ፕሮግራም ላይ Här är programmet som sänds från Christ Revealing Generation. كل ጊዜ አብዝናትና ፕሮግራም አብሾደን ደልኩ መጽሐፉን ከተካፈሉ ተደሊ አብሱን በሪ ይደረከት كل ጊዜ ዓርብን ቀዳምን ዓርብ ካብሳሽ ልሽተ ቀዳን ካብሳሽ ሐሙስ ለማ Och för er som befinner sig i Sverige och vill ta del av i församlingsmötena så har vi varje vecka fredag och lördagar. መጽሐፉን ናይ ፎክስ ጸሎት ለወና ዩናይትድ ጊዜ ሁሉ መጽሐፉን ናይ ቃል ጊዜ ምሳና ሐቢርኩም ከተካፈሉ ድመኩም. Så vi välkomnar er för att ta del av helande möte, profetiska stunder och även undervisningar. لومن زمعت سو ቃል ክንካፈል Och idag kommer vi få ta del av dagens ord. لومن ከፈሎ ቃል በኹሪ ፍጥረቱ ኢና ዝብል. Så det ord vi kommer få ta del av idag det är vi är hans förstlingsfrukt. መጽሐፍ ቅዱስ ከመዚብል ኣብ ያዕቆብ ምዕራፍ 1:18 I Jakobsbrevet kapitel 1 vers 18 står det så här. በኹሪ ፍጥረቱ ምእንቲ ክንከውን ኢሉ እሞ እዩ ከም ፈቃዱ በቃል ሐቂ ዝወለደና. Det står så här. I kraft av sin vilja födde han oss på nytt genom sanningens ord för att vi skulle vara en förstlingsfrukt bland dem som han har skapat. በኹሪ ማለት ናይ መጀመርታ ማለት እዩ. Förstlingsfrukt betyder att vara den första. በኹሪ ማለት ድበነጸ ማለት እዩ. Förstlingsfrukt betyder att vara den bästa. በኹሪ ማለት ንዕጽፍ ብሌሲንግ ዝግብኦ እዩ. Förstlingsfrukt innebär att vara den som har värdet att få dubbla välsignelser. ንሕናስ ብናይ ክርስቶስ በኹርነት ናይ እግዚአብሔር በኹራቱ ኢና. Så genom Kristus förstlingsfrukt har vi blivit Guds förstlingsfrukt. ስለዚህ ንሕና ኢና ዝበለጹ ፍጥረት ናይ እግዚአብሔር ማለት እዩ. Så därför vi är de bästa Guds skapelser. ምኽንያቱ በኹራት ኢና. Det är för att vi är förstlingsfrukt. ብሌሲንግ ብዝለዓለ ደረጃ ዝግብኦም ንዓና እዩ. Så att den bästa välsignelse är vi värda nu. ምኽንያቱ ንሕና በኹራት ኢና. Det är för att vi har fått bli förstlingsfrukt. ይሲ በኹርነትኩም ክርድአኩም እንድሕር ጀሚሩ እንታይ ዓይነት ብሌሲንግ እንታይ ዓይነት ላይፍ ኣባኹም ከም ዘሎ ትፈልጡ እዮም. Och när ni börjar förstå att ni är förstlingsfrukt då kommer ni börja inse vilken välsignelse och vilken värde ni har rätt till. መጀመርታ ካብ ሞታት ቦርን ኤጌን ኮይኑ በኹር ተተስአ ክርስቶስ እዩ. Så den första en av de som var förstlingsfrukt och vaknade från döden det är Kristus. በዚ ንሱ ዝተስአሉ ናይ በኹርነት ህይወት ኢና ዓና ወሊድና. Och det är genom den här födelsen som han reste upp från döden vi har fått den rätten. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ንዓና በኹራት ኢሉ ይጽዋዕና. Det är därför Guds ord kallar oss förstlingsfrukt. ሎሚ በሉ ኣነ በኹር ፍጥረት እየ. Så säg från idag jag är förstlingsfrukt. ኣነ ናይ እግዚአብሔር ዝበለጸን ቤስት እየ. Jag är Guds en av de bästa som han har skapat. መጽሐፍ ቅዱስ ዕብራውያን ከምዚ I Hebreerbrevet står det så här. ምዕራፍ 12 ካብ 23 ክሳብ 24 Kapitel 12 från vers 23 till vers 24. ናብ ጉባኤ ኩሉ ናብ ማሕበር እቶም ኣብ ሰማያት ተጻሒፎም ዘለዉ በኹራት ናብ ኣምላኽ ፍራዱ ኩሉ ናብ መናፍስቲ እቶም ፍጹማት ጻድቃን ናብ ኢየሱስ ማእከላይ ሓድሽ ኪዳንን ናብ ተኻብደም ኣቤል ዝሓሸ ዝዛረብ ምንጻግ ደምን በጺሕኩም ኣሎ. Det står så här. Till en högtidsskara, en församling av förstfödda som har sina namn skrivna i himlen. Till en domare som är allas Gud och till andarna hos de rättfärdiga som nått fullkomligen. Ni har kommit till det nya förbundets förmedlare, Jesus, och till det renande blodet som talar starkare än Abels blod. ሪኹም ናፍቶም በኹራት ፍጹማት ናብቲ ናቶም ስፍራሲ በጺሕኩም ኣለኹም ኢልና መጽሐፍ ቅዱስ. Ser ni Guds ord säger till oss, ni är de förstfödda som har nått platsen bland de fullkomliga. ናቶም ስፍራ ድማ ከተማ ሕያው ኣምላኽ. Och deras plats det är Guds heliga stad. እግዚአብሔር ነቶም ናቱ ቤስ ነቶም ናቱ ድበለጹስ ከተማኦም ኮይኑሎም. Så Gud har blivit de förstföddas, de bästas stad. ስለዚ ንስኹም ድማ ናይ እግዚአብሔር ዝበለጹ ፍጥረት ስለ ዝኾንኩም ናብቲ ናቶም ስፍራ በጺሕኩም ኢኹም. Och eftersom ni är Guds bästa förstfödda så har ni kommit in i den platsen. That's why ዝበለጸ ነገር ንዓኹም ይኽተለኩም እዩ. Det är därför de bästa sakerna följer efter er. ሰሓብቲ ኢኹም.
Ni är de som skrattar. ምክንያቱ በኹራት ይኹ För ni är förstfödda. ሰብ ምናልባሽ ንዑ ብሉጻት ከይገብረኩም ይኽእል እዩ Kanske människor kan göra er att ni inte är de bästa framför dem. ርእስኹም ከይተምንኑ Dra inte ner er själva. ምናልባሽ ሰባት ክነዕቁ ክኽእሉ እዮም Kanske folk kan förkasta er. ደውሉ ወሪ ከይትግደስሎም Var inte orolig, bry dig inte om det. ምክንያቱ ናይ እግዚኣብሔር ዝበለጸት ፍጥረት ኢኺ Och det är för att du är Guds bästa skapelse. እስከ ምሳይ ከም ኢልኩም ኣውጁ Så bekänn efter mig så här. ብፍላይ ሰባት ብሕማቕ መንገዲ ሪኦም ክንተወዲእክን ዘለኽን ደቂ ኣንስትዮ Speciellt många av er kvinnor som har blivit sårade genom att folk har sett er på fel sätt. ካብዛ ሰዓት እዚኣ መጉዳእቲ ክግደፍ እዮም Från den här stunden lämna allt det du har blivit sårad av. ኣነ ዝበለጸት ፍጥረት ኣምላኽ የልክእመኒ Börja tro att du är en av Guds bästa skapelser. ምክንያቱ ኣምላኽ ብልጽቲ ናተይ ኢኺ ኢሉኪ Det är för att Gud har kallat dig hans bästa. ስለዚ ከምዚ ኢልካ ኣውጁ ምሳይ Så bekänn efter mig så här. ኣነ በኹር ፍጥረት ኣምላኽ እየ Jag är Guds förstfödda. ኣነ ናይ እግዚኣብሔር ዝበለጸት ፍጥረት እየ Jag är en av Guds bästa skapade. ኩሉ ዝበለጸ ነገር ይኽተለኒ Allt det bästa följer efter mig. ኩሉ ዝበለጸ ነገር ንዓይደልየኒ Allt det bästa saker vill ha mig. ምክንያቱ ኣነ ብልጽቲ እየ Det är för att jag är en av hans bästa. ምክንያቱ ኣነ ናይ መጀመርታ ፍጥረት እየ För att jag är en av hans första skapade. ምክንያቱ ኣነ በኹር እየ För att jag är hans förstfödda. ኣነ ሰሓቢት እየ Jag är den som drar. ኣሜን Amen.